Hjälp! Hörni, ni kommer aldrig tro vad som har hänt. Kolla! Duno har blivit tillfångatagen och hans lilla hund. Så vi måste rädda han. Men klara av den här obin, hitta nyckeln och hjälpa han att fly härifrån. Så det går inte prenumerera, likea, tryck på din klockan. Följ mig på Instagram, Fika Bossen official heter jag där. Vi ska ta och göra den här obin. Yes! Alright, på spanen. Jag behöver hjälp hörni, likea, tryck på den. Vi måste rädda Duno. Okej, det var nära. Vi måste rädda han. Kolla, han sitter där i fängelset så oskyldigt. Där är han. Och hans lilla hund, vi måste rädda han. Hopp. Bra. Nej, jag rörde ingenting. Nej. Jag rörde ingenting där. Jag rörde inget. Va? Vad är det där? Är det flygplan? Det är nog kanske där gubben som tillfånga tog Duno och ligger och gömmer sig för han är rädd. Vi klarar det här bra. Hopp. Okej, bra. Den här ser svår ut. Jag behöver hjälp. Prenumerera, likea. Hopp. Yes. Jag nästan ramlade. Bra. Vad hände? Vart är jag? Ey, det är Duno. Vi räddar han, kolla han sitter inte i buren. Vi räddade Duno. Varsågod Duno för att hjälpa dig. Det var jättebra, nu räddar vi han och hans lilla hund, kolla in när hans lilla hund. Men hörni, det var allt för den här videon. Det här var jättebra, vi räddade Duno. För annars kan jag inte göra videos så. Ja, bra vi räddade, men det var allt för den här videon. Hoppas ni gillar det, ha det jättebra, ni ses, ni är bäst. Hej då.